Förra gången i Total Drama Island fick 22 ungdomar veta att de ska tillbringa de kommande 8 veckorna på ett nerhängt gammalt kollo. De fick också sin första utmaning. Att hoppa från en klippa rakt ner i en sjö med hajar. Även om de flesta kastade sig ut var det några som tvingades att bära den fruktade kycklinghatten. Vid lägereldsceremonin stod det mellan 2 deltagare. Courtney har gjort praktik som ledare på kollo, men vägrade hoppa. Och Ezekiel lyckades irritera alla kvinnliga deltagare med sina sexistiska kommentarer. Till slut blev den första deltagaren som fick lämna Total Drama Island Ezekiel. Ett bevis för att hemskolning och dokusåpor är en dålig kombination. Vem blir utröstad denna vecka i den mest dramatiska lägereldsceremonin hittills? Se det ikväll på Total Drama Island. Mamma, pappa, jag mår bra. Tänker på er varje dag. Ni frågar mig vad jag ville bli, och nu vet jag hur jag vill leva mitt liv. Jag vill ju bli kändis. Jag vill leva i solens sken. Det här finner jag utan problem. Jag satsar allt och gör plats på scen. Nu ska ni få se. För jag vill ju bli kändis. Na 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 na. Jag vill ju bli, jag vill ju bli, jag vill ju bli kändis. Jag vill ju bli, jag vill ju bli, jag vill ju bli kändis. Total Drama Island. Alltså klockan är bara 7. Ser jag ut som en bonde eller? Morgon. Hoppas ni sovit gott. Hej Chris. Vad vältränad du ser ut i shortsen. Jag vet. Okej. Jag hoppas att ni är redo, för nästa utmaning börjar om exakt 1 minut. Ursäkta! Jag vet inte om jag hinner äta frukost då. Du får frukost, Owen. När du har sprungit ett 20 kilometers lopp runt om vår sjö. Så du är rolig nu? Vet du vad jag tycker vore roligt? Eva, försök kontrollera ditt temperament. Du gillar det här, eller hur? Lite grann. Ni har 30 sekunder. Okej, hon där Eva måste kontrollera sitt temperament. Hon har bara varit här 1 dag och har redan kastat ut väskan genom ett fönster och pajat låset på ett av badrummen. Okej, löpare. Klara. Färdiga. Gå! Vet ni hur långt det är kvar? Gå inte bredvid mig. Ursäkta? Jag springer inte. Och jag springer verkligen inte i högklackade skor. Kan inte andas, måste ha en sjukdom. Ja, det kallas för matvrak. Kolla upp det. Och vad har du för ursäkt? Din beniga, irriterande... för trött för förolämpningar. Sätt fart allihopa. Är ni inte hemma till middagen får ni ingen mat. Jag hatar honom så mycket. Ge mig ett bord, nu! Vi klarar det. Varför tog det sån tid? Nu förlorade vi utmaningen. Jag tror mitt hjärta slår oregelbundet. Men vänta lite. Om de förlorade så vann vi alltså utmaningen. Stopp där. Lugn i stormen nu. Det var inte utmaningen. Vad sa du? Vem är hungrig? Efter en hel vecka med brunt gegg så grät jag nästan när jag såg buffén.
Så såg jag det. Buffébordet. Det var underbart. Det fanns kalkon och pannkakor och vita bönor med sirap. Ursäkta en stund. Okej allihop, dags för del 2 av utmaningen. Jag trodde maten var den andra delen. Vad mer kan du begära? Skumma goth-tjejen har rätt. Räcker inte för en dag nu? Låt mig tänka på det. Nej, det är dags för att vara vaken, Ton. Att vad för ton? Ingen fara. Den här är enkel. Laget vars medlem klarar sig längst vinner oövervinnlighet. Så, du menar att vår halvmara och kalkonfrossandet ingick i din onda plan att göra det svårare för oss att vara vakna? Just det, Gwen. Han är duktig. Ut! Så, hur lång tid tror du det tar innan alla är däckade? Typ en timme, ungefär. Kanske mindre. Det har gått 12 timmar och alla 21 deltagare är fortfarande uppe och hoppar. Wow! Att vara vaken i 12 timmar, det kan jag göra i sömnen. Wow! Var vakentonnet var absolut det mest brutala jag någonsin har varit med om. Det här är det tråkigaste som jag någonsin har varit med om. Det kunde vara värre. Jaså? Hur? Jag kunde ju sitta här utan att få prata med dig. Så min strategi är att bilda en pakt med 2 andra deltagare och att bli de sista 3. Den enda frågan är, vem hittar jag som antingen är desperat eller dum nog för att göra allting jag säger? Vad håller du på med? Försöker få blodet att stanna i mitt huvud. Jag tror det funkar. Får jag pröva? Visst. Perfekt. Lindsay, Beth, har ni tid en stund? Aha. Okej. Jag har en plan så att jag och 2 andra kan bli de sista 3. Och jag valde er 2. Seriöst? Ni bör veta att det här är en väldigt stor grej. Jag ger mitt förtroende till er. Och förtroende är ömsesidigt. Så då gör ni allt som jag säger. Ja! Vi ska bli de sista 3! Helt otroligt. Heather har valt mig som en av de sista 3. Jag blir en av de sista 3. Jag blir en av de 3. Jag undrar vad som hände sen. På tal om pakter, så vet ni vem jag tycker är jättesöt? Nej. Nej, inte honom. Varför det? För att han är på andra laget. Okej. Man kan inte dejta mellan lag. Det är typ mot paktens regler. Finns det regler? Minns du vad jag sa om förtroende, Lindsay? Det är klart, du kan alltid lämna pakten. Men om du gör det kan jag inte skydda dig från att åka ut sen. Nej, jag vill vara med i pakten! Bra, då var det klart. Heather sa att jag inte fick dejta honom. Inte att jag inte får gilla honom. Jag ska gå och baja. Är inte det Ivans NPT-spelare? Jo. Men kommer inte hon bli typ jättearg när hon ser att den inte ligger där den låg? Det är exakt det jag räknar med.
Jag gratulerar allihop. Ni har varit vakna i 24 timmar. Dags att öka svårigheten. Godnattsagor! Han menar väl inte allvar? En gång för länge sedan fanns det i ett tråkigt kungarike en tråkig by. Och inuti den tråkiga, sömniga byn, full av väldigt tråkiga barn som gjorde väldigt tråkiga saker. Timmer. Jag tänkte att om jag rörde på mig skulle jag klara dem allihop, bara jag kunde behålla koncentrationen. Vi borde prata om vår strategi. Beth? Okej. Favoritlåt? She would be loved. Favoritfärg? Midnattsblå. Oh, vad mystiskt. Det gillar jag. Somna inte nu. Okej, fort. Favoritfilmscen. Du kommer tycka den är töntig. Nej då, jag lovar. Okej. Kyssen i slutet av den där bilfilmen. Du vet där med killen och 3 tjejer. Ja, den vet jag. Gillar du den filmen? Nämnde jag att jag tog upp hela kastrullen med vita bönor i lönnsirap? Det är skumt med vita bönor. De får mig att gå i sömnen. Åh, coolt. De somnar till och med tillsammans. Är du fortfarande vaken? Det är skumt, men jag tror att jag är så trött att jag inte är trött längre. Är det konstigt? Jag har verkligen ingen aning. Var sa du att lilla Björn var? Ser du stora björnen? Följ handtaget till den ljusa stjärnan, Polstjärnan. Så är den där. Wow, coolt. Kolla på honom. Han är som en staty. Han har inte rört sig på typ 50 timmar. Hepp. Hallå? Hepp. Jo! Hepp, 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 hepp. Otroligt. Kolla in koncentrationen. Hans ögonlock är ju målade! Jag såg det! Lägg av! Det här måste jag bara se. Det där var helt galet otroligt. Men du är ändå ute. Sjukt det funkar! Han pinkar på sig!
Jag skulle döda för en kaffe just nu. Men vad är det för fel på er, va? Kom igen, kan ni somna någon gång då? Du måste fixa lite. Jag kan käka sumpen. Vad som helst. Okej, ni 5 stannar med mig. Ni andra kan gå och duscha för Guds skull. Ni stinker. Jag försökte undvika det här. Jag sa det till kocken igår kväll. Jag sa, kocken, jag försöker undvika det, men attans! De här kidsen är hårda. Så nu är det dags för den tråkigaste sömnfrämjande aktivitet jag kom på. Men lägg av. Vadå? Okej, vet ni vad? Kom igen. Hela Kanadas historia. En pop-up-bok. Kapitel 1. Om bävern. Nationalsymbol och en riktigt fin hatt. Beige. Och det var det som föranledde diskussionen som ledde till kriget 1812. Trent! Lämna mig inte. Paus för toabesök. Någon som ska gå? Jag har hållit mig så här länge, gumman. Jag klarar mig hela dagen. Ja, men kan du hålla dig i 10 kapitel till? Du får 5 minuter. Så länge du inte har något emot sällskap. Visst, men inte i båset. Duncan, är du kvar där inne? Och nyheter! Det verkar som Duncan har däckat inne på muggen. Alltså, blir vår officiella Vavakenton-vinnare Gwen! Skrikande marsvinen vinner! Var är min MP3-spelare? En av er måste ha stulit den. Jag behöver min musik. Ingen får gå någonstans till att få tillbaka min MP3-spelare. Okej, den som har den får ta fram den nu, innan hon river hela kollot. Hejsan! Wow, det här stället är helt förstört. Någon stal Ivas MP3-spelare. Det är väl inte den här, eller? Jag undrade just vems det var. Jag hittade den bredvid lägerelden. Du måste ha tappat den. Åh, tack! Åh, tack, åh, tack! Det är lugnt. Att vända laget mot sina egna. Äldsta knepet i boken. Så, förlåt för det lilla missförståndet. Det var visst ingen som tog den trots allt. Okej, jag kanske överreagerar lite grann. Ni har alla lagt era röster och tagit ett beslut. Det finns bara 9 marshmallows på tallriken. Jag ropar upp er och ni kommer att ta er marshmallow. Den deltagare som inte får en marshmallow måste omedelbart gå ner till skammens brygga, ta loserbåten och åka. Och aldrig komma tillbaks. Någonsin. Den första marshmallowen går till Duncan. Bridget, Courtney, Katie och Sadie. Yay! Tyler, DJ, Jeff. All right. Det här är kvällens sista marshmallow. Harold. Eva. Skammens brygga väntar. Kul! Väldigt kul!
Det här korkade tv-programmet är ändå inget att ha. Sov så gott nu i natt. Ni klarar er. Vad var det jag sa? Man kan inte bete sig som en helgalen psykopat och sen tro att alla ska förlåta en. Hur tuff och stark och snabb man än är. Hon kommer aldrig att göra karriär om hon inte verkligen skärper sig. Så Iva var ett av deras starkaste kort. Och nu är hon borta. Jag styr verkligen spelet. Hej då, Iva! Lättstött! Mitt temperament blev visst för mycket. Igen. Men ja. De förlorade sin starkaste tävlan. Jag hoppas de inser det. För mördarabborrarna. Och för att inte hamna här igen nästa vecka.